Idag är jag så sjukt taggad för jag ska äntligen göra någonting som jag har velat göra så sjukt länge. Jag har bara inte fått tummen ur till att kicka projektet liksom. Jag ska skapa mig ett eget kretslopp, en biosfär. Jag tror det är det som är ordet för det. Jag har googlat en del om det då alltså, för jag ramlade över detta på nätet och tyckte att det var fett coolt. Det man då helt enkelt gör är att man, till exempel det jag sett som jag tycker är finast då, det är att man har en sån liten, ja det här är en vas som jag har köpt då. Jag tänkte, hur ska jag kunna hitta någonting som liknar just detta som jag tycker är så sjukt coolt, alltså just utseendemässigt. Men det var inte svårare än att gå till IKEA och köpa då den här, och det är en vas. Och sen som lock, för det är väldigt viktigt att det är helt slutet. För er som inte vet vad jag snackar om nu, vi kommer till det. Det är väldigt viktigt när man gör detta att det är helt slutet. Och då finns det faktiskt, även på IKEA, en karaff, då är det, är en glasflaska liksom, där man får det här locket med. Och det locket passar perfekt till även denna. Det man då gör, det är att man planterar växter i denna. Och då blir det ett eget kretslopp som man inte behöver sköta. För det blir liksom, det sköter sig själva inuti. Och det kan hålla i, alltså, i snackar år. Jag vet inte vad det är som skulle göra att det dör. Jag har läst om såna här som håller i typ 15 år. Alltså snälla, att det har varit stängt i 15 år. Jag måste testa detta. Okej, så vad behöver man för att göra det här projektet? Det har jag då enkelt skrivit ut ett recept ifrån GP faktiskt. Så shout out till er. Det är nu på trädgårdsforum. Och jag tänker, jag ska bara fråga om hjälp. Det är så simpelt. Det här ska jag ha. Då har vi handlat allting här nu. Jag fick faktiskt en väldigt bra guide utav en person där på trädgårdsforum som har gjort detta tidigare liksom, så det känns väldigt skönt. Och ännu skönare nu att jag ska göra detta tillsammans med Rebecca. Hon har inte gjort detta tidigare, men om ni vet vem Rebecca är, så vet ni om att hon är väldigt så här med växter och sånt. Hon har känsla för det liksom. Så det känns ändå skönt och kul att göra det med någon, okej? Okay? Kan inte du berätta, eller har du berättat mycket redan? Ja, lite. Ja. Lite så. Ja, Martin sa ju ett jättebra ord där för det. Ekosystem. Ja, just det. Ett eget jävla ekosystem vi ska skapa här nu. Vi får typ göra en hal för dig nu. Och för er också, för ni vet inte vad jag har. Så häftigt att det liksom kommer leva. Det är klart det blir som ett litet växthus det här. Ska det vara stängt så här? Ska det vara öppet? Det ska vara helt stängt, det är det som är hela grejen. Oj. Då får man typ ta beslutet att nu sluter vi denna. Och då öppnar man inte den mer. Och det är då det börjar växa grejer, alltså det kommer djur och sånt. Alltså från ingenstans. Vänta, får jag se på dina händer? Jag har inte sett på någon hand. Du hade väl ingen hand du var här sist? Nej just det, hade jag kanske inte. Oh. Jag kan inga namn och sånt där nu, det kanske du kan. Men kan man köpa vad som helst eller måste det vara speciella grejer som överlever så eller? Det måste vara, kan inte vara vad som helst. Nej. Det beror också på vad man sätter dem i såklart. Men hon var väldigt mycket inne på att det ska vara också att man inte bara köper en växt som är ashög till exempel. Det ska också vara någonting som är lite längre ner och sånt, så att det fyller ut så att det blir snyggt. Men det beror ju på typ vad man vill ha för finish. Det är första. Nice. Den ska vara i botten då eller? Den ska vara i botten. Och hon sa faktiskt också det, att det hade varit jättebra om att du kunde ta mossa utifrån och sånt. Men det har jag inte haft möjlighet att göra. Men ska vi ta en promenad med vovarna och hämta det då? Ja, alltså om vi kan det så är det skitbra. Ja, det tycker jag då. Vi får göra det rätt från början. Det är lika bra. Stenar och sånt. Oh, den var ju fin! Så den kommer ju komma upp lite på höjden då, den här fina. Ja. Ah, det här är så cool. Då får vi lite färg också i det hela där. Ja, ah, jag har sett någon TikTok när de var typ i en flod och tog vatten från en flod och sånt. Här har de större jäveln. Oh, det är lite mer djungel typ. Lite svårare att få ner, så där får vi verkligen pilla till det. Hon sa att det är väldigt viktigt att vi tar bort all jord som den sitter på här. Vad är det här för coolt? Ser du den här lilla röda där? Är det en larv eller? Där måste ju vi i så fall. Ja, jag tänkte fan på det. Ja. Hittar vi en dagmask ute sen, då tar jag in den och stoppar ner den där i. Finns det vissa insekter eller bättre för vissa grejer? Ja. Det finns som fiskar, det finns en fisk som rensar akvariumet så här. Det sista då, de hade liksom prylar till detta. Vad är det till just för en sån? Ja, precis. Kolla och se på bilden där. Nej, vad bra. Och en tratt ju. Så att man kan pilla ner. Tratt. Du har ju hittat. Wow. Det här är ju för det. Och sen de här då, såna verktyg till. Så vi har allt här nu. Förutom mossan och dig. Vi måste fixa det först bara. Ja, men då sticker vi ut då. Här är ju skitbra mossa. Åh jävlar. Ska jag bara ta det här då? Ja. Så här tar lika olika typer av mossa också. Åh. Fresh coffee and bagels too. Okej, wow, vad vi har hittat. Vilka feta grejer tänkte jag säga. Ja, men speciellt också för att jag tänkte inte att vi skulle göra det här. Jag tänkte bara, oh, fan, det har varit bra mossa och sånt. Men vi hinner inte det idag. Okej, det första vi ska göra nu då är att vi ska göra rent det här såklart. Eller bara skölja ur den liksom. Och sen så ska den få torka innan vi börjar på riktigt. Du la en klump i den här då. Man får passa så vi inte spräcker den här nu. Du får åt helvete med den. Ja, vad tråkigt det här. Alltså det här, den här är ju helt ny, så det är inte så mycket att skölja ut. Alltså det gillar mer om man kanske använder en gammal vas eller någonting sen innan.
Om jag är duktig på detta nu så kommer jag göra flertalet och så typ göra även en typ mindre. Cool. Man kan göra en massa olika storlekar. Olika växter i. Ja, det är jättemysigt. Då börjar vi på riktigt här nu. Och nu kommer jag gå utanför receptet lite grann för att jag pratade med hon där experten på trädgårdsforum i Landvetter då. Och hon sa att det är väldigt bra att lägga sten i botten som en bas liksom. Så vi har tagit stenen här nu då utifrån som vi lägger bara innan vi lägger själva jorden då. Och det här insåg jag, min hand går ju ner här i. Vänta nu. Så jävla bra. Om jag håller mig smal så. Nu är vi igång. Nu är vi igång och kickar vi den. Alltså olika personer som jag har pratat med dig om så här säger att vissa säger att nej gud det är jättelätt, det gjorde jag i högstadiet i skolan och alla klarar det. Ska vi lägga liksom tätt eller hur känner du? Eller ska det vara liksom... Jag vet inte. Så, okej, det här känns bra. Jag vet inte, jag är ingen expert men det här känns som en sån sak som att det är bra att läsa på så man vet vad man gör. Men det är ändå inte heller petnoga, det tror jag ändå inte. Då har vi alltså då jord med leka i. Det var också någonting som jag, där går jag utanför receptet lite. För det var det hon sa. Och sen var det även detta då som hon tipsade mig om. Nu är vi lite osäkra på hur mycket, hur många liter det är i denna. Men vi, lite ungefär så tror vi väl att det är typ 10-15 liter i. Jag lägger i det här, ska då blanda i jorden. Så tänker jag att jag tar 2 skedar. Tesked då eller? Du vet, det är sånt här man inte får fucka upp på. Och nej, är det det? Jag vet inte om det är det. Hur mycket blandar du ut? Ska du använda all den jorden? Jag tror inte att du... Också... Du ska nog mäta upp den jorden först och sen blanda i det, tror du inte? Vad är det slitermåttet? Alltså min magkänsla säger att det är en te... Nej men det kan fan inte vara en tesked, det är jättekonstigt. 2 teskedar, det måste vara matsked. Eller? Visa en gång. Matsked eller tesked? Det är fan frågan. Du får chansa. Vi kör en omröstning, vad tror du? Jag tror det är en matsked och en tesked. Va? Nej, du får välja. Tesked eller matsked? Men ska vi googla fort? Vad är vanligast inom blomster, alltså... Två sådana då, här i. Ja. Gött det ser ut. Det var som något kol. Ja, så blandar vi runt det här nu. Det lärde jag mig också förut, det är väldigt viktigt då. Det är därför lekan ska vara i här. För att det ska, måste vara luftigt i. Lägger man bara i vanlig jord, då blir det bara för det blir bara gojsigt och det kommer inte bli till något. Så gulligt, så följer det lilla recept du skrivit ut. Ja, det är nu då. Det är väldigt bra att använda denna så att man inte bara häller i det här, för då kommer det bli fult liksom. Ah. Och om man inte har en sån här ska man bara använda typ bakblåsvatten och hålla som en slut. Det blir bara roligare och roligare. Det har vi mätt upp nu va? Ja, det här har vi mätt upp för det här receptet är till en som är 50 cm hög så det är ju ungefär så jag har tagit lite mindre. Jag vill ju verkligen bli expert på detta och liksom göra flertalet så att nu ni som tittar på detta, om ni kan, ni får gärna kommentera vad jag kan tänka på till nästa gång. Känns bra. Det här är avspännande, det blir bara bättre och bättre. Tänk att du har blivit som plant mother. Och det har gått så sjukt fort också. Mm. Men man får verkligen ett intresse och då bara köttar man alltså. Så, nu har vi snart fyllt hela. Och det kan man inte skaka för mycket, då blir det ju kaos här i. Oj. Jag kanske ska bara lugna ner mig lite och gå ner med handen. Ah, där sa du det. Det känns inte för lite eller? Det ska ju ändå kunna planteras ner någonting här. Okej, nu ska vi börja med själva planteringen då. Jag tänker att det här är en bra mängd jord faktiskt, jag tror inte vi ska lägga i mer. Jag tänker mossan kommer ju också ge mycket ja. Så här. Planera lite tänker jag bara så här, typ vad vi ska ha för pinnar och sånt i. För det är ju inte jättelätt att flytta runt det här i. Det där är det bästa fyndet vi gjorde. Hur ser du det här framför dig liksom? Det här att den i botten är bara... Så liksom. Ja, coolt eller? Men den här kommer ju inte gå ner genom hålet. Men just fan, det är just det. Det är ju det. Bryt av den, därför den kommer inte gå i som du sa ja. Ja, den är ju lite död. Ja, det luktar jag går dammsugna idag. Ska jag klippa med den då, tänker du? Jag tänker att det är lättare kanske. Eller vill du ha inte så? Du kanske inte vill ha sån här snitt. Är du med? Mm, nu kör vi. Kom igen. Liv! Nej, den här mossa åter jag! Nej! Men den här mossan kan man ju med använda. Mm. Här bor nog mycket goda insekter i den här. Ska jag hålla lite? Den är inte till för så här tjocka grenar. Tror du inte det? Nej, den är till för så här att ha blad och sånt. Kanske. Fan, man får ta i med livet alltså! Ja! Och ska man typ peta på den i de små... Kanske inte. Det kommer det växa komma på den ändå. Ja. Är det verkligen tajmen i det känns påklistrat då, Rebecka, när vi har fått så. Det måste vara äkta. Ja. Men du, det där är ju ascool sand! Men den är för lång. Men jag kan alltså knäcka den här uppe då. Ja, knäcka. Jag knäcker den. Något du kan så här knäcka saker. Ja.
Tur att du tog lite alternativ. Wow, Kami. Det är typ den perfekta pinnen. Det var snyggt bara så. Bara lägga ner den så. Men du, bara så här är snyggt alltså. Men du, vi börjar fel ända nu skulle jag säga. Det är bättre att släppa i växterna först innan vi håller på att pimpa upp med sånt här. Är det? Ja, måste ju vara gott den här för fan. Ja. Ingenting går ju alltså i där nu. Jag tror att det kan bli lite så här lätt när man gör sådana här egna ekosystem hemma, men det är helt okej. Man blir lite fivrig blir man. Vi tar den största först då. Mm. Då sa hon att det var väldigt viktigt att man tar bort all jord som hör härifrån liksom, så mycket som möjligt. Snyggt. Jag försöker inte riva sönder så många rötter. Den håller ändå bra liksom. Ja, de är ganska tåliga. Gör det bra eller? Ja, jag tycker det ser jättebra ut. Tror du hon skulle säga experterna att de ska ta ännu mer eller vad tror du? Vilken teknik du har. Jag har inte riktigt lärt än att se själva rötterna liksom. Känns som du drar sönder när jag lär rötter med, men kanske inte gör så mycket. För det jag känner, det finns ju mer jord kvar, men jag vill inte riva sönder den heller. Då får du bara släppa taget. Oj! Oj, det är typ redan fint ju. Hur mycket jag har aldrig planterat förut, hur långt ner ska den? Alltså, ska mossan i först nu också eller? Den ligger verkligen bara på nu. Det är perfekt tror jag. Tror du? Ja, det tror jag är perfekt faktiskt. Den här är jättefin, du får min lite färg. Och nej, det är jag där. Ja, men den går nog att peta ner. Det där är ju... Ja, kolla. Det är liten, du kan sätta på två olika ställen. Det är ju underbart härligt att du får i armen måste jag säga. En där kanske, sen den andra. Sen den här då, sista. Den här växer ju ganska mycket när den är liksom på marken så. Den här var lite lättare. Oj, vad fan. Vad fan händer med den nu liksom? Vad fan, det bara faller så här som hela... Låter man bara på så eller? Du är skämmad. Du blir skämmad. Lite så på botten där. Alltså det är fint att bara ha en jävla tuss på till och med. Allt är fint att göra alltså. Pinnen är ju i. Ja, jag stoppar i en pinne där. Oh my god, det är så snyggt det här. Jag tror inte heller att det är en fördel att fylla typ för mycket i nu. Man vill ju att den ska vara så här, att det ska se ut som att jag växer som fan i nu. Men det är, då finns ju inte så mycket utrymme till att växa. Ja, sant. Kan inte du stoppa ner handen en gång och känna lite? Nej men alltså jag tycker att den redan är perfekt. Ja, man ska ju inte mest bli perfection känner jag. Lite, men jag ska inviga kattan. Nu tillför jag mitt i det här. Så, och sen ska jag rätta ner här. Nu är det min tur. Tur. Nu är det min tur att bidra. Du är så snäll och låter oss leka också. Ja men det är bra. Jag får lite känsla. Vad fan, vilken var min kaffekopp nu? Varför gör jag det här hela tiden? En liten skål. Hela tanken nu då är ju att det här ska sköta sig själv så att jag ska kunna stänga den här nu och öppna den igen om kanske typ 20 år. Så att vi gör det nu. Vi måste vara helt nöjda här nu för vi kommer stänga nu 20 år. Det där är sjukt. Jag är supernöjd. Och jag har ju verkligen ingen känsla för det här. Jag vet inte hur det ska se ut eller kännas med fukt eller så här någonting. Jag har bara försökt verkligen följa receptet så noga jag kan och så får jag bara lita på det. Får man verkligen pressa till det här för det är jätteviktigt att det är helt rätt. Nej! Din hand går väl där. Hur ska det gå till? Vänta, nu får jag fan ta i här. Typ om man håller emot och drar in vinöppnare eller något så fäster den och så drar man den upp eller något. Åh, oh, det är så käckt med det här locket från Ikea för det passar perfekt i. Det här tänker, kommer inte gå nej, liksom. Men jag tänker så här då, om du håller upp den lite till oss och så sätter vi i någonting, skruv eller något. Oj! Så! Okej, men då kör vi en gång till då. Det är helt crazy. Vi fick upp den igen med en skruv då, ifall det här skulle hända hemma för er. Det var för att det helt plötsligt så glider den bara så vi är i. Fresh coffee and bagels. Ja, det har varit helt. Det blir redan helt fuktigt inne, ser ni? Att det blir såhär, det blir helt, nu börjar det bilda här. Som en djungel. Komma i ekosystemet. Okej, nu är det söndag. Jag gjorde den här biosfären i fredag. Så jag har varit borta under helgen. Och tänkte att jag bara ville köra avslutet här nu. Några dagar efter. Inte för att det har hänt så jävla mycket nu såklart. Det var alltså mycket för att när vi hällde i vattnet och sen när vi stängde den så blev det väldigt fort immigt i den. Dimmigt så. Så att det var inte jättetydligt att se in. Jag hade hoppats lite på att det skulle försvinna nu några dagar efter så jag kunde filma ett bättre resultat på den. Men det är fortfarande immigt i och jag känner ändå, jag har också kunnat vända lite nu till att det är någonting bra för då ser jag att det händer någonting där inne. Och att det liksom är en typ av cirkulation då. Det är det som är hela tanken nu då. Jag hoppas på att jag har lyckats skapa det här kretsloppet för annars har jag misslyckats då liksom. Jag kommer att uppdatera er senare när jag ser någon typ av förändring och sådär. När jag verkligen fått ett svar på om det kommer att fungera. Tryck på like ifall ni tyckte om det här lilla experimentet så ses vi helt enkelt i nästa video. You breakfast.
Fresh coffee and bagels too. A new day is waiting.